Välkommen till Filea Studios julkalender. Okej. Ja, det är vi som är Filea bland annat. Vi saknar några som tre, för att vara exakt. Ja. Och det heter alltså Filea. Ja. Apostrof på sista e. Precis. Inte Filea, för det är som Filea fisk och så. Och vad står det för? Det står för Fanny, Ida, Linnea, Emilia och Elin och Amanda. Så tre är borta. Ja. Men alltså, jag tycker att vi kör igång och tittar på den direkt. För att... Awesome! Ah, ja. Okej. Okay. Ah, ja, jag hjälper först. Ja. Yes. Kör igång! Kör igång! Boom, boom, boom. Som dansade runt granen. Varenda kotte. Det var det ju också. Åh, hörni, den här då. Varför är tomten så där om kinderna? Har de fått så många julklappar? Hörni, jag börjar bli hungrig. Ja, det är nog matdags strax. Ja. Vad blir det för mat? Vill du ha mer? Oj, tack! Ja, jag kan lägga dig. Vill du ha socker av bara? Kan du sätta på musik? Jo! Ingen köpt en fet get. Det finns inga fler paket. Jaha, okej. Okay. Oj, du börjar nog lite gammal och gaggig och julmissig. Ja, så är det upp lotten sen skickar ut dig efter mera paket i förra året. Sätt inte i mitt här. Men hörni, vet ni vad? Vi har nog paketerat så länge och vi har jobbat hårt idag. Alltså, vi har jobbat shit! Svante! Ursäkta, vi har jobbat väldans hårt idag. Ni kan börja gå och laga er säng, så ska paketera klart här och hämta de sista paketerna. Vem är det som läser sagan? Vi kan ju tillsammans! Klippa och låt mig få läsa sagan. Ja, upp i säng! Midvinternattens sköld är hård. Kärnorna gnistra och glimma. Alla sova i enslig gård, djupt under midnattstimma. Drar kring gården sin dunkla mor, gropar fast ej där lär. Endast tomten är vaken. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Det var den sista. Vem
är det som förstör den idylliska friden? Hur kommer det att gå för tomten? Det finns bara en sak att göra. Kom tillbaka nästa vecka.